Här är Power Dynamics bästa aktiva högtalare på 1200 watt peak, 300 watt RMS. Den har ordentliga ingjutna bärantag, går att använda både som scenmonitor med fötter under till och fötter här, stativfäste. En ordentlig mixer inbyggd på baksidan. Så att här har du både dubbla mickingångar, dubbla lineingångar, dubbla lineutgångar, mick och line på separata reglage, en liten EQ med bas- och diskantkontroll. Och flygfästen runt om. Det är inte mindre än 12 flygfästen på den och 8 gummifötter. Så att man kan hänga upp den i tross eller i tak utan problem. Och vi har även väggfästen som man kan köpa till för 499 kronor. Ja, den bästa aktiva högtalaren Power Dynamics tillverkats hittills.